Din nuvarande mobiloperatör vill nog inte att du lyssnar på det här. Med Dios ringer du för bara 1,69 per minut, dygnet runt till alla nät i Sverige. Kolla gärna vad du betalar idag, det är säkert mycket mer. Dessutom slipper du månadsavgift och bindningstid och du får behålla ditt gamla mobilnummer när du byter till Dios. Herregud, vilket bra erbjudande. Byt till Dios på 2 minuter på Dios.se. Vi har sänkt sms-priset också till bara 69 öre. Vad väntar du på? Och en sak till. Din nuvarande mobiloperatör vill nog inte att du lyssnar på det här. Dios har sänkt priset igen. Nu kan du ringa för bara 1,63 per minut, dygnet runt till alla nät i Sverige. Dessutom slipper du månadsavgift och bindningstid och du får behålla ditt gamla mobilnummer när du byter till Dios. Oj, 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 det är nästan för bra för att vara sant. Byt till Dios på 2 minuter på Dios.se. Vi har sänkt sms-priset också till bara 69 öre. Vad väntar du på? Reklam. Göran, du har ett mobilabonnemang som du är väldigt missnöjd med. Varför är det det? Jo, det visar sig att det bara är billigt om man ringer klockan 2 på natten till personer som har förräknar. Och så kostar det så mycket i månadsavgift att jag var tvungen att sno pengar från min kompis. Så nu har jag ingen att ringa längre. Det kallas för finstilt det där. Och det hade du sluppit om du skaffat Dios. Då ringer du alltid för bara 1,63 per minut dygnet runt och slipper både månadsavgift och bindningstid. Byt till Dios på www.dios.se. Jag är också trött på allt det finstilta hos din mobiloperatör. Här är ett exempel. Ring för bara 0 kronor. Erbjudandet gäller endast om du ringer personer inom vårt eget nät, varav den ena är över 84 och den andra har pannlugg. Om du dessutom ringer för över 1000 kronor om dagen får du en flaska sololja utan extra kostnad. Men då måste du ringa minst 10 utlandssamtal, varav ett till Azerbaijan. Usch ja. Hos Dios däremot finns inget finstilt. Du ringer alltid för 1,63 per minut dygnet runt. Byt till Dios på www.dios.se. Bredvid mig står Göran som ska få läsa upp allt finstilt hos Dios. Här, varsågod. Läs nu. Men det står ju ingenting på pappret. Nej, just det Göran. Det finns inget finstilt hos Dios. Du ringer alltid för 1,63 per minut dygnet runt och slipper både månadsavgift och bindningstid. Byt till Dios på www.dios.se. Och när jag skulle lägga i 5:an så la jag av misstag i 3:an. Oj, oj, det här är fel. Men rådig som jag var så la jag i rätt växel. 5:an. Vilken tur att jag åt en bra frukost. Annars hade jag köpt en 3:ans växel hela vägen. Vilken rysare. Bryt din frukostvana, du också. Kom förbi McDonald's och köp en McBagel, Roger och en god kopp kaffe. Välkommen.